En sak, det här med pensel och limma. Jag använder sån här typ billighetspensel från Jula. Jag tror man får typ 10 penslar för 35 kronor. Men vad heter det när man ska limma och så här, så den här borsten här ute, den är på tok för mjuk. Så då tar jag och klipper av den. Och då har jag kommit på att bästa sättet att klippa av den, alltså det är med en plåtsax. Jag har försökt med lite alla möjliga saxar och även om man säger typ sån här mattkniv, hobbykniv och sånt här. Men den här, den är ganska överlägsen för att klippa. Vi ser om vi fick med den här. Den är ganska överlägsen för att klippa de här penslarna. Det är till och med så att man kan frisera dem lite. För då får man en sån här hård styv borst som är bra när man penslar ut limmet. Jag har fått en hel del frågor om vad det är för material jag använder till de här listerna runt sittbron. Och det är sån här 4 mm, eller jag tror den är ganska exakt 4 mm. 4 mm ekfaner. Och jag tror att det är tänkt att det ska att det är faner till parkettgolv. De är 4 mm där och sen så är de, vad kan de vara? Låt oss säga att de är, syns det där? Där syns det, de är 200. Och sen så är de drygt 2 meter långa. Ja. 202 långa kanske. De har jag ju då laminerat ihop till olika saker. Bland annat sådana här lister. Den här den ska ligga längst ner i sittbron så att den här panelen ska stå på den här listen. Här är det 4 lameller så den är, vad är den? 16-17 mm grov. Och sen så ligger det då en smalare här på insidan. Jag ska se om vi kan vända på den. En smalare där. Till att limma det här så använder jag sån här Oak Antique Epoxy. Och det är en amerikansk produkt som importeras till Sverige. Jag ska se om jag inte kan lägga länk och så här under videon. Det står här ute att den är liksom för alla temperaturer. Men jag har för mig att det finns en annan som klarar lägre temperatur, eller den här är väl snabbare med lägre temperatur än den här. De här de ska blandas 1:1, så det är del A och del B. Men i alla fall så använder jag såna här plastmuggar. Och jag har kommit på att de är bra för det är liksom ränder på dem. Och i detta fallet så tänkte jag att jag skulle ha 3 + 3 ränder. Och så märker jag upp dem med 1, 2, 3 och så drar ett streck där på den tredje och så gör jag likadant på den andra. 1, 2, 3. Syns det där? Ja, det gör det. Så då har jag 2 med lika mycket, eller det jag har markerat. Sen så sätter man pennan där så har man den till nästa gång. Så gäller det då att jag undrar om det räcker med 3 till det där. Jag tror faktiskt att jag tar 4. Ska ha 4 streck. Och då är det liksom för det rinner ganska trögt i de här burkarna alltså. Och där är inte mycket kvar i den här. Det är kanske bara en liten skvätt på botten i den. Så
Det gör väl att man säger att det rinner ännu lite saktare. Vi ska se, där kommer det. Du ser det är liksom som sirap. Och där tror jag att vi har 4 streck. Så då får man liksom vara snabb med sin pinne där och korta av den. Och det blir ganska exakt 4. Och så likadant med nästa. Den flyter lite lättare. Och det är därför jag brukar ta den andra först. För den här, jag menar, är det så att man skulle råka få lite för mycket så är den här lite lättare att korrigera med. För jag tror det är väldigt svårt att hälla tillbaks i burken. Där har vi 4 streck. Och så får man liksom ta den där. Och så ställa den där. Och så vet jag inte om man ser att det är 4 streck. Men där är 4 streck där. Sen så ska de här röras ihop. Och det är en fördel med att ha dem i 2 muggar då. För att i och för sig är det så att man liksom kan hälla alltihopa i en mugg så är det ganska lätt att röra ihop. Fast det är ändå en fördel med att ha det i 2 muggar. Och det är att man vet liksom om man rör upp i en mugg så kan man liksom inte vara helt säker på att man har fått det som ligger på botten i muggen. Och jag ska visa vad jag menar sen. Och det här, särskilt när det är jag som jobbar med sånt här, så behöver jag verkligen täckpapper och jag behöver handskar och så här. För att jag är ganska bra på att kladda ner saker. Men så är det bara att börja röra i det här. Och man får liksom verkligen veva runt i det. Och det tar en liten stund. Och man måste också ner i botten. Och för att få med alltihopa. Men när man då använder 2 muggar. Jag vet att man ser liksom där i botten. Ska se så inte hela ute. Att det inte är helt ihoprört för det är lite mörkare i mitten. Men när man då har 2 muggar så kan man ta från den ena och ge till den andra. Och så hela över dit. Och försöker skrapa med sig så mycket som möjligt ur den här muggen. Och så fortsätter man röra. Och då när man har det blandade mellan de här 2 muggarna så får man liksom med både bas och härdare från bägge delar. Eftersom att även om det fastnar något på sidan i den ena när jag häller över till den andra. Så när man kör emellan muggarna så får man liksom med alltihopa ändå. Och jag brukar göra så 4 gånger så att jag vet att det har varit i muggarna 2 gånger. När jag blandar mindre än det här så har jag några muggar som är ännu mindre. Sån här typ medicinmuggar. Så där kan man liksom hälla upp i jättesmå mängder. Så vi kör tillbaka dit en gång till. Sen är det en nackdel med de här muggarna. Och det är att de är ganska svaga. Så jag har alltså lyckats, när jag rört i de här muggarna, så har jag lyckats att röra hål i botten så att det har drällt lite. Så därför, om man säger, när jag liksom har tagit det 4:e gången, så tar jag den muggen och så sätter jag över den i den. Och så kan jag liksom veva igen. Så det är mycket med det elektriska. Så där nu tror jag faktiskt att det är tillräckligt mycket upprört här.
Så då ska det stå i typ 10 minuter, en kvart. Och sätta till sig lite, eller vad det nu är du ska göra. Så där, nu har det här stått en stund. Och det är som att det blir lite stegare när det får stå en stund, och jag vet fortfarande inte riktigt om det här kommer att räcka, men vi börjar med det. Fördelen med det här är ju att det är ganska lång öppen tid på det hela. Jag tror det börjar regna. Ska vi se om vi kan lägga undan den där lite utan att den trillar ner i källaren. Där får du ligga. Man märker att när det har fått stå en liten stund och så dra det blir lite segare. Det kanske är det som är vitsen med det hela. Sådär. Då ska det stå en liten stund här också och få suga in sig i träet. Ska vi se här om vi kan få dit den där. Just det, vi har den här böjen där det är lite mer besvärligt. Där kanske vi behöver ha kvar tvingarna under natten. Nu är det som att det är ingen återvändo. Jag tror faktiskt att vi träffade mitt i bägge hålen. Ja, man ser där. Där tror jag bara träffade mitt i hålen. Man ser också där. Det sipprar ut lim. Det är ett tecken på att vi har ganska bra tryck på det i alla fall. Så där. Nu har den fått klossa hela vägen. Sen huruvida bra det blir, det vet jag inte.